Hej och välkommen till KI. Vad roligt att du är intresserad av vårt IH-program. Specialistundersköterska inom vård och omsorg av äldre. Utbildningen bedrivs på flera orter i Sverige. Mer information hittar du på ki.se. Ni kommer under utbildningen att studera med en 50% studietakt. Vilket innebär att ni ägnar cirka 20 timmar varje vecka åt era studier. Ni kommer också att delta i online-lektioner under dagtid, vilket tar upp ungefär 4 timmar varje vecka. Dessutom ingår både grupparbeten och självstudier i programmets studierutin för att få en bredare förståelse av ämnet. För att ytterligare förbättra er inlärning och er interaktion deltar ni också i fysiska träffar 2-3 gånger varje termin. De här mötena ger er möjlighet att koppla samman teorin med praktiska tillämpningar och även att samarbeta med studiekamraterna. Vilka arbetsgivare står då bakom den här utbildningen? Utbildningen har stöd från kommuner över hela landet och även privata vårdaktörer. De olika sektorerna stärker kopplingen mellan utbildningen och arbetslivet, vilket gynnar de studerandes övergång till yrkeslivet efter avslutad utbildning. Vilka arbetsgivare har störst anställningsbehov? De arbetsgivare som har mest behov av att anställa specialistundersköterskor finns främst inom kommunala verksamheter, privata utförare samt regionala verksamheter för omvårdnad av sjuka äldre. Under den här utbildningen kommer ni att kunna göra er LIA eller lärande i arbete inom flera olika verksamheter. Ni kan göra er LIA inom kommunala och privata verksamheter som exempelvis boenden, hemtjänst och hemsjukvård. Ni kan även göra er LIA på regionsplatser på geriatriska eller palliativa avdelningar. Vad får du då göra i kursen Lärande i arbete eller LIA? Du kommer att få prova på hur det är att vara specialistundersköterska inom vård och omsorg av äldre i praktiken. Dessutom kommer du att öva på att bedöma, planera, utföra och dokumentera kvalificerade omsorgs- och omvårdnadsuppgifter. Du kommer också att ha tillfälle att träna på kommunikation och bemötande samt att aktivt bidra till att höja kvaliteten inom verksamheten. Du får dessutom öva på att använda välfärdsteknologi och olika hjälpmedel i arbetet inom vård och omsorg av äldre. Vart kommer ni att kunna arbeta när ni är klara med utbildningen? Ni kommer att kunna arbeta med bland annat vård och omsorg av äldre, kognitiv sjukdom eller demensvård, palliativ vård, geriatrisk vård eller anhörigstöd. Med utbildningen i ryggsäcken har jag fått självförtroendet att sticka ut näsan för att hjälpa och stötta såväl kollegor som de jag vårdar. Jag rekommenderar utbildningen för den höga kunskapsnivån, engagerade och kunniga lärare samt den stora användbarheten den har i arbetslivet. Vill du veta mer? Kontakta oss på yrkeshögskola@ki.se eller ring 08 522 50680. Du kan också anmäla intresse till utbildningen på vår hemsida. Då får du information om kommande ansökningsperioder och öppna hus direkt i din inkorg.